Men se, god morgon. Åh, vad spännande. Det här är ju en lite speciell dag för mig. Jag har en keps på mig som heter Vidafors Badminton. Och det har jag av en anledning. Idag är fredag. Och då är det så att efter Talang på TV4 så börjar en tv-serie som heter Paddeldrömmar. En liten serie om mänskligt beteende runt detta med trender och hur vi fokuserar eller hur vi beter oss runt hypade trender helt enkelt. Då är det två killar som kallas Fabian och Hasse som driver Vidafors Badminton och de vill ju förändra till paddelhallar då. Och då är det en liten snubbe som en liten gangster som kallar sig paddelkungen som lägger sig i det hela. Den här kungen, den här gangstern, där han har en livvakt. Och den spelas utav mig. Leif heter livvakten. Det är spännande så in i bomben. Även att jag har varit med och gjort det här så har jag inte varit med i alla scener. Jag är dock med i alla avsnitt. Men alla scener, så därför så vet jag inte exakt hur de har framställt alltihopa. Jag har ju en aning om storyn. Men jag kan inte påstå att jag har helt full koll på hela storyn. Och så är det. Det är den som klipper ihop och den som gör slutresultat. Det är ju väldigt avgörande för hur allting blir då. Det ska bli så spännande. Paddeldrömmar, TV4, fredagar efter Talang, klockan 21.30. Kolla det. Ja, det är så spännande. Det pirrar i mig faktiskt. All kärlek till er.